Ska vi titta några exempel nu då som vi kan undersöka. Så har vi den första y är lika med x upphöjt till 2 så drar vi med 6x. Och den andra y är lika med 3x upphöjt till 2, negativ är det. Så drar vi med 6x, så drar vi med 6. Ska vi titta. Ja, frågan där. Har kurvan en maximi eller minimipunkt? Här, a är lika med 1, det vill säga a är större än 0. Så det ser ut så. Det vill säga, har vi minimipunkt. A här. Och den andra, a igen då. Vi har a är lika med negativ 3 som ni ser här. Det vill säga a är mindre än 0. Då har vi så. Då har vi maximipunkt. Så b. Vi säger b. Var skär grafen i axeln? Det vill säga C. Var ligger C? Det var den som vi skulle leta efter. Vi har y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx. Och därmed C. C är konstanta utan x. Här har vi 0. Så den skär i y är lika med 0. Och i b här då så har vi C är lika med negativ 6. Här är vår C. Det vill säga den skär i y är lika med negativ 6. Ni kan säga också att x är lika med 0. Så löser ni y. Så om det här är 0. Och det här är 0. Så y är lika med 0. Eller c är lika med 0. Här också c är lika med negativ 6. Och sen där har vi x är lika med 0. Till exempel den här är 0, den här är 0. Så har vi y är lika med negativ 6. Det får ni bestämma vad, hur ni gör. Sen c. Har funktionen några nollställen? Det kan vi väl se. Hur kan vi se det? Vi kan lösa nollställe genom att göra så här. X upphöjt till 2, så tar vi 6x är lika med 0. Och då har vi gemensam faktor är x, sen x upphöjt med 6 är lika med 0. Och delar vi den med x sub 1 är lika med 0. Och x sub 2 är lika med, om ni löser den här blir det 6. Det vill säga vi har 2 0 ställe. Ska vi titta på den andra då. C där. Så har vi negativ 3x upphöjt till 2, så tar vi 6x, så tar vi 6, är lika med 0. Om vi dividerar alla med negativ 3, så har vi negativ x upphöjt till 2, och där har vi 2x, och där har vi 2, är lika med 0. Så, och sen löser vi figureformen, så har vi x. Är lika med, vi har negativ 2 dividerat med 2 plus minus roten ur 2 dividerat med 2 i kvadrat, subtraherat med 2. Så har vi x är lika med negativ 2, och negativ 1, nej. Negativ 1, och därmed subtraherat med, den här är 1 upphöjt till 2, så har vi 1 subtraherat med 2. Som du ser här nu, vi får negativ här. Så svaret här är nej, vi har ingen. Nej, det finns ingen. Nollställen saknas, det blir uppe. Det blir utanför. Den korsar inte den x-axeln, om man säger så. D. Bestäm grafens symmetrilinje. Så symmetrilinje hela tiden är den första delen av PQ-formeln. Den här som negativ dividerat med 2. Så har vi x är lika med negativ 6 dividerat med 2. Så har vi 3. Det är vår symmetrilinje.
här har vi x är lika med negativ 2 dividerat med 2. Så får vi negativ 1 som är symmetrilinjen. I, vad många, ange koordinaterna för vändpunkten, det betyder är vi får räkna den. Och x på den är 0, så om jag skriver, förlåt, x på den är 3. X på den här är 3, så vi ska leta efter y. Så har vi y är lika med 3 upphöjt till 2. Jag använder den här, subtraherar med 3, multiplicerar med 6, multiplicerar med 3. Så har vi 9, subtraherar med 18, så får vi negativ 9. Så vår vändpunkten är 3 och negativ 9. Vi skriver det också. Det samma här. Den punkten ska vi titta. Och x på den är negativ 1. Så ska vi ha y är lika med negativ 3 multiplicerar med negativ 1 i kvadrat. Så tre här med 6 multiplicerar med negativ 1. Så tre här med 6. Så får vi negativ 3. Adderar med 6. Så tre här med 6. Så får vi negativ 3. Så har vi negativ 3 där. Så vändpunkten är negativ 1 och negativ 3. Så det vill säga här är 0. Här är vår, så på något sätt. Så den når inte upp till x-axeln. F. Hoppas att det räcker med min tavla här nu då. Ange funktionens största minsta värde. Okej, så här är minsta värde här. Y är lika med negativ 9. Så det är största, minsta värde. Jag gör så här, minsta värde. Och den andra, F. Y är lika med negativ 3. Det är vår största värde. Och G. Kontrollera dina resultat grafiskt. Och det är lite bättre. Ska vi ta fram vår miniräknare, kanske det är lättare att göra det med miniräknare. Ska vi se om vi kan ta fram den. Så kommer det. Meny. Graf. Vi börjar med den första. Okej. Vi har x upphöjt till 2. X upphöjt till 2. Subtraherar med 6x. Så ser ni där. Så vi zoomar. Auto. Hoppas att vi ser den. Så ser vi. Okej, vad skulle vi leta efter? Första, har kurvan maximi eller minimi? Och så har vi sagt minimi. Här har vi minimi. Vad sker grafen i axeln? Där har vi i är lika med 0. Hur vet man det? Gissel kan ni titta. Och sen i intercept, alltså F4. Då ser ni att den gör en 0. Okej. Och sen har vi C. Bestäm grafens. Hur har funktionens några nollställe? Jo, vi har 0 och vi har gissel. Så har vi root, den F1. Så har ni 1 där och den andra som är 6. Ange bestäm grafens symmetrilinje. Så har vi, jag vet inte om vi kan göra det. Nej. Vi kan kanske, när vi vet att det är x är lika med negativ 3. Det kan vi titta här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det måste vara 3 som är symmetrilinje. X är lika med 3. Den emellan. Det kan vi se där.
Okej, okay, den andra, nästa, ange koordinater för vändpunkten, den här, vändpunkten här, ska vi titta. Så har vi G-solv igen. G-solv. Då har vi minipunkt nu. Sorry, så koordinaterna är 3 och negativ 9 som vi har skrivit där. Och den andra, ja, vändpunkten, ange funktionens största minsta värde är negativ 9 som vi har sagt nu. Och ska vi titta på den nästa. Så har vi negativ 3x upphöjt till 2. Subtraher med 6, nej, 6x subtraher med 6. Draw. Där är den. Så. Den når inte fram till x-axel här. Det är därför att vi har ingen nollställe som vi har satt. Det var där redan. Var skär grafen i axeln så har vi g-sol i intercept som vi har så här negativ 6. Så här. Då har vi svaret rätt också med den. Inga nollställe som vi har sagt här nu. Den korsar inte x-axeln. Bestäm grafens symmetrilinje. Så, ja. Om jag kanske kan veta den där först då, minsta värde. Så g-sol maximi. Där, så här är min symmetrilinje. X är lika med negativ 1. Som vi har sagt innan också. Och det här är vår minsta värde. Och det här är koordinaterna för vertex eller vändpunkten. Så vi har ju rätt. Ja. Okej. Okay. Det var lång genomgång bara. Mm? Så jag hoppas att jag ska lösa alla uppgifterna i boken. Och jag hoppas att ni kommer att lära någonting av dem i alla fall. Ha det gott.